Hur var det att spela den här matchen? Det var nervöst, men det var en kul möjlighet. Det var roligt. Lite jobbigt att möta kompisar, men det är rygmöte här. Ja, vad tänkte ni när ni fick dem? Vad är oddsen, tänkte jag. Ja, verkligen. Vad jobbar ni bra då? Positiva, hela tiden. Hela tiden. Och vi var väldigt aggressiva på nät, tycker jag. Mycket inbrytningar var det idag. Ja. Vi använde vinden bra. Ja, blåste lite idag, så det gjorde vi bra. Vi hade några matchbollar innan ni satte den. Hur gick tankarna där? Ja, men jag skulle ju serva, så det var bara in med bra första serv, så att så gick det ju till slut. Jag tänkte lite där ett tag när vi torskade om att Kinte, det där är jobbigt att förlora. Ja. Och det här är alltså er första match tillsammans? Ja. Hur gick det till när ni... Jag vet inte faktiskt. Nej, det blev väl... Vi bara tänkte, nu jävlar kör vi. Ja. Vi testar. Det funkar ju, så att... Ni känner varandra sen tidigare? Ja, det gör vi. Alltså, det här är ju första vinsten på den här höga nivån. Ja. Hur tänker vi kring det? Jättekul. Häftigt. Möta bra spelare. Så det kör vi hela vägen. Det gör vi.